Vad är det här? Aj! Vad gjorde den? Det kommer att ta tid det där, Benny. Och du kommer att bli rätt kissnödig, va? För onda krafter som lägger en pingisboll i en balja vatten. Ja, vem gör så? Nej, inte under mammas kjol. Va? Jag tar den då, Mattias. Ta den du. Du är ju snabb i dina små tassar, så ta den du.